Hejsan, hejsan allesammans och välkomna tillbaka till ny serie på YouTube-kanalen med ett nytt spel, eller jag vet inte om det är nytt, men Depth ska vi spela idag. Och med mig har jag då Linus. Yes. Nästan stammis. Precis, stammis på kanalen. Alltså, det får inte ta lång tid nu. Nej, jag hoppas jag inte på. Alltså det är bara, Server starting up, okej. Ja. Så då är det high ducks. Dom. Ta en tyngre high, boss rätt, ta en tyngre high. En tyngre high, okej. Ja, men mycket durability. Yes. För du har spelat high någon gång, va? Jag har inte spelat high någonsin, jag har spelat diver några gånger. Och det är ju fan extremt läskigt. Det är fett kul att spela haj, alltså, tycker jag då. Ja, jag tycker Diver är kul, men det är så jävla läskigt att spela det också. Jag får fan panikattacker ibland. Vi kan spela Diver sen. Hoppas vi får bra hajar då, så blir det extra kul. Alltså, nej, jag blir så jävla... Okej, nu har jag... Typ Great White eller... Great White. Eller typ... Great White, Hammerhead, Tiger. Eller vänta. Great White, Hammerhead, Tiger eller Bull. Och Tiger och Bull är typ de som har normala stats, om man ska säga så. Ja, ta Great White då. Den verkar nice och så. Yes. Här var det lite så. Den där tar vi kanske. Jag har ingen aning om några läs andra. Läs vad de gör annars. Hydra. The shark learns to use a greater range of sonar to detect prey for more frequently and look in there by them. Fan, ready up. Jag tror jag är rätt nöjd med den. Hydra Caustics. Eller Caustics. Nej, du kör på den. Jag kör på Electric Reception för att jag har en high med lite HP. Där uppe är de. Sjunker ner i sin lilla bur där borta i haunt. Swiggle, sweetie. We're coming for that booty. Det är tre av fyra ladies liksom som är där. Exakt. Why not? Dom. Det jobbiga att vi börjar på samma ställe. Du börjar närmare. Ja, what the fuck. Jag är fan så jävla... Jag fan, vet inte vart jag riktigt på. Nej, högerklickade så gör du som charge attack. Vänsterklickade till gör du som charge attack. Jag tror kanske... Nej, döda inte riktigt. Jag blev fan slaktad. Jag var inte tillräckligt snabb på att hugga ett tag där. Fick nästan tre pass. Mitt tips är att när du biter, by the way, släng med musen fram och tillbaka. Du gör extra damage. Jaha, okej. Jag kommer tänka på att jag glömde säga det. Ja, fan, det är inte lika läskigt att vara haj i alla fall. Nej, men jag tycker det är mycket roligare. Nej, jag tänkte mer bara att alltså, för jag tycker det var läskigt som fan att bli käkad av en haj. Men bara attackera mitt prey. Okej. Jag plockar min första som här i alla fall nu. Jag fick min första kill. Det är fett bra, det är fett bra. Skaka. Double kill. Hello my fellow. Okej, han lyckades döda mig. Yeah.
Alltså du vet, man kan bli fett skrämd så när man spelar haj också, det är jättejobbigt. Ah, jag fick mig. Han såg mig. Shit. Så jävla koncentrerad man är dock. Ja, man blir fett koncentrerad som haj alltså. Så det är inte mycket till, alltså, så vad heter det, vad fan heter det nu? Adrenalin. Nej, inte, nej, alltså. Eller impibulerad, alltså, mycket adrenalin. Commentary menar jag. Ja, commentary. Man sitter ju så jävla fokuserad. Jävla slaktad. Sälhelv. Ja, och så att om jag bara simmar bort från combat lite så får jag regenera. Men man reger något snabbare om man sälar. Jag vet inte fan var du hittar sälar dock. Överallt på mappen. Ja, men du måste ju simma upp och allt sånt, det är bara jobbigt. Jag sitter bara och tittar på dem istället, det är mycket coolare. Ah, okej, okay, han såg mig. Han hittar mig lite snabbt. Jag fick en i alla fall. Och där har vi en som spelar av Fallout också, ja. Jaja, trevligt. Han har dess profilbild så att... Alltså jag hatar att det är hajen för jag skugga. Det är så det ska vara, men alltså... Jag fick en! Vi vinner än så länge. Ah, han lyckades plocka mig, men han blöder i alla fall. Är det de håller sig så nära han? Ah, du tog den jag tänkte ta ju! Ah, jag hann inte iväg. Fast du fick en. Fan fick jag en? Eller det stod att någon dog på grund av blödde. Ja, precis. De är förblödde så att säga. Alltså du fick en genom att de blödde igen. Okej. Okay. De har inte kommit till sitt tredje stoppen. Väg till tredje stopp nu, eller till tredje stoppet. Hello. Åh, så tar du han. Förstår. Jag har inte. Jag var där. Den lyckades. Vi hoppar då. Ah, jag hann inte! Fett jobbigt när de var så många, när de var dubbla pistoler och duos. När de duelvildar. Hade du kunnat döpa pistolerna till duelparett alltså. Tack Linus. Varsågod. Oh, man kan simma igen sån här också. Right back at ya. Doesn't matter what you have. Den där, bara så du vet, den där jag kan se vad de är om du inte visste det. Ja, jag vet, det hände ju mig när jag var med dem. Dock så är jag lite smått så här fast. Oh shit, fuck, jag har en kille. Jag var inte tillräckligt snabb för att reagera på det alltså. Oh, han simmar rakt förbi mig. Här
har två hopp liv kvar, så vi ska döda sex pass, men de ska döda alla, så bara in och snatcha dem. Taggar. Fuck, jag försökte ta mig ut, men det gick inte. Ta lite så här. Om jag hittar någon, nej. Det var för en påhållkant. Så nu chillar vi, nu chillar vi. Nu kan vi få dra, nu ska vi försöka få double kills. Du bara står här uppe med nosen ner lite fint då. Det vi ska försöka göra nu är att vänta på att den försvinner och kolla om det var de är på ett ungefär, för de kommer att ta sig från sina positioner. Wee! Ja, delfin, kolla. Okej. Okej, ska vi gå in? Ska vi gå in? För att vända om att man kan komma ut på searchen. Fick nästan två stycken. Men han lyckades... Fick nästan en, för Han lyckades knivhugga mig. Och men de är bara härliga, spelar vi ju. Ja, de är fast som en helvete att möta som en... Jo, tack. Det är så lite. En blöder. Revenge. Där blödde han till döds. Sista. Varsågod, Pontus. Tack så mycket. It's been a pleasure. First blood, get the first kill of the game. Det var Hesoyam. Jag fick revenge och double kill. Fick, ja, du fick killing spree. Rampage, jag fick också killing spree. Rampage, revenge. Jävlar, vi fick lite grejer där alltså. Riktigt härlig grejer på den. Alltså det är typ som när jag spelar med eller var det Klang? Klang, ja, jag fick köra själv, jag var så jävla rädd. Jävlar, jag kommer ju skrika som in i helvete. Ja. Jag ska bara snabbt upp här nu och bara kolla till. Ja. Shit. Fan, jag trodde. Det var lite för snabbt plaskut för mig. Alltså jag kommer mest typ sitta det här, jag kommer sitta tills jag kommer inte kunna prata ett skit. Jag har en speciell taktik, så du får gärna lov att typ skydda mig. Alejandro has a deep hate, jag kör allt Alejandro alltså. Snubben är immun. Jag kör hon the girl with the full body suit. Ejo, grill. Ejo, yeah. En grill. Alltid grill. När vi spanar så får du se, jag ska visa dig en sak. Då kan inte alla starta någon sån här, för det blir jätteroligt, för ingen kan försvara. Nej, du kör harpunen då alltså? Nej. Eller någon? Nej. Jag kör ett non-damage weapon. Eller vapen, det är det gadget. Non-damage weapon? En gadget, så jag har kniv och så har en speed boost. Ja. Jag är rolig, jag lyckas trolla fett många hajar med dem, så då typ blir jag vunnit på grund av att de börjar jaga mig när jag har dem. Okej, okay, nu stackar. Kolla. Oh ja, jävlar, vackert, fin. And thank you. I'll thank you then. Okej, okay. Time to go deep underwater. Alltså det är fett halvt att få den här kniven när man köper 4-pack. Jag tycker bara det är fett halvt att ha spelet som jag har. Okej, har väl redan lite gold. Oh, give me the gold. Ja, men det är lugnt, Linus. Jag har läst lite om det. Och att oavsett vem som lämnar guldet så får alla pengar för det tydligen. Vänta. Det ska tydligen vara så. Om jag lämnar in den får du guldet? Japp. 50? Japp. Kom här, I'll shank you. Ah! I'll shank you. Fuck! Och det var mest fejkade screamet någonsin också. Men jag visste inte hur jag skulle reagera. I thank you. Åh, oh, fy fan, vilket high pitch. Don't touch Hunter. Don't touch. Jag råkar skicka enter. No touching. I'll shank you, none. Och då har vi lite gris. Fuck, någon är nära mig. Varför du lämnar gruppen? I'll check you! Kills. Hoppa helt och döda, det är bra. Jag kan ta ammo till honom.
Men det betyder egentligen att man kan börja med kniv och typ inställa till nästa gång man dör så får har man ett tokovapen. Ja men seriöst! Och så ingen som kan försvara en. Alltså, fan vad man hoppar till. Detta är nästan ett spel man, jag bara har facecam på alltså. Ja. Åh fy fan vad rädd. Ja, men det, jag hade plockat så sjukt skitmycket guld och så bara nej. Blir påhoppad bakifrån. Jäkla påhopp. Alltså, legit, var sur och rädd. Check in none. Han var där ute så nej jag vill inte vara där. Jag ser honom alltså. Jag vill inte. Nej. Och det var en haj, det var en död haj. Det var en död haj. Va? Det var en död haj. Hur då fixar maten? Så, ingen har inte sagt någonting om väl. Oh, screw me! Screw me! Linus! I'll shank you none! Thomas, no, no, jag gillar att jag simmar efter att knivarna. Delta lillen, going in for the kids. Alla försöker liksom dodgea den på att simma rakt mot bara, I'll shank you. Kom igen. Alltså, fuck. Vad fan är de då? Vad fan ska Steve? I'm with you, Delta. Jag fick nästan honom. Okej, det var ingen reaktion för jag visste att det skulle bli dödad av för att jag såg att ni andra blev dödade. Fuck. Yes, hashtag hacks. Time to upgrade. Hej då. Jag är död nu. 1 2 It's cool fam, vi har börjat pengar till uppgraderingar alltså. Fan vad hjärtat dunkar alltså. Hatar det. Ah! Automatvapen is the shit. Jag hatar också det att ju djupare vi går så blir det mindre ljus från lamporna. Fuck, vad hjärtat dunkar här borta. No me gusta. Oh, I'll shank you. We got you fam. Yeah, på mig. Didn't get him quick enough fam. Vad blir det? Speargun eller rifle? Jag kör rifle, full out rifle. Jag kör speargun. I always see Speargun as something great. Bara han inte grepp om mig för att då är det lite jobbigare. Okej. Okay. De har 17 plus 2, vi har 15 plus 4 så vi har 19 liv. De har 19 liv. Bakom här. Jag svär de har sönder någonting. Varsågod, där har ni honom. Ah! Jag såg han komma. Ah! Off me, you. Imbecil. Let me have some. Ja men skämtar du? Jag blöder. Medkit. Ja, men alltså jag är här borta. Så just, vad har vi Steve? Why am I alone with Steve? Jag fick en hit eller vad? Alltså legit. Där är din döda kropp då. Jag sköt en kula i huvudet för dig. Haha.
Shit. Ah! Ah! Gillar inte detta. Gillar inte detta. Jag fick ju inte, jag spred som fan på den. Kom igen Steve, kom igen Steve. Jag ska bara öppna skåpet Steve. Aj fy fan vad rädd jag är. Snälla, Steve blir klar. 61%. Så simmar du precis vid mig. Man lyckas. Quickscopesen. Okej. Okay. Jag hör någonting. Bultar. Det bultar. Ah! Alltså Linus, jag svär, Lu Wang vill ha mig dödad. Eller någonting. Han är här bredvid. Ska vi tillbaka till skeppet nu eller vad är det? Just ska vi. Ja, jag fastnar. Detta är ju nästan jobbigare än vad det är där nere. Jag har bara actionmusik så jag borde sitta lite smått säkert nu, känns det som. Inte i cagen. Jo, i cagen. Fast jag har så ammo där nere och jag behöver ammo. Varför? Jag kan hänga med dig. Är du med här nere? Jag är så nära, jag är så nära. Fög upp igen. Ser cagen. Jag är nästan hemma. Steve är bara här. Okej, okay, jag såg en haj där nere. Åh! Oh! Simmar bort nu. Sitter han med night vision scope och siktar ner bara. Åh! Oh! Okej, de är fan under mig nu. Du får komma hit och hjälpa till alltså. Och då går du för er? Vi förlorar om du inte kommer. Jag kommer att förlora om jag kommer skulle jag precis säga. Och så blev du dödad då? Ja, det var först som hände. Jag blev dödad så fort jag kom. Ta den istället. Okej, okay, fuck, vad fan ska vi? Vart fan är vi på vägen? Okej, okay, hitåt, ja förlåt det var hitåt. Men jag visste inte vart, upp var. Så Steve, du är nästan framme nu. Kom igen nu Steve. Har du någon stöd, ta er för laget. De fucking broke, de hade, de broke it Steve. Steve is broke dead. Den simmade för dig Linus. Jag vet. Den simmar för Steve. Steve är på väg upp, varför är ni inte i buren allihopa? För att vi finner honom då. Vi fucking inte hur. Åh fy fan vad rädd det blev. Jaha, kills plus assist var det. Oh, what?
The damage taken by the shark causes adrenaline to pump up through its veins. Increased stamina. Oh, scheisse. Scheisse gut. Alltså shit, okej, så jag fick 8 kills och 12 assist. Gjorde 1365 damage. Jävlar. Vad fan. Jag spelar Shelly. Yes. Det har varit bra första avsnitt på Def. Så tack för att ni har tittat och så ses vi igen i nästa avsnitt. Hej då.